Vi är på Björnön. Strax vid Björnegården. Det här är uppvärmning innan planerat isvaksövning för Erik. Jaha. Vad har du tänkt då? Gå i isvak. Jaha. Har du lärt mig hur du ska göra då? Vänd på dig. Tillbaka hit. Där du kom ifrån. Där du kom ifrån. Piken upp på isen. Bra. Piken framför dig bara. Skjut så. Kom igen. Simtag på fötterna. Knät upp. Och knä, ett knä upp. En gång till, knä upp, framåt, så ja. Krypa på knä, par meter framåt först, isen är svag. Res på dig. Kan du säga något? Det var jättekallt. Ja, okej. Okay. Ja, det var väldigt kallt där nere. Var det folk där? Ja, många. Många människor. Första testen med Jon Erik och vindsäcken ute med Björnön. Och nu gäller det att packa ihop alltihop det här. Nu ska vi se hur det går och så ska vi se hur filmningen till Erik går.